Hej på dig, Lilldagboken. Idag mår jag mycket bättre. Jag är inte alls lika krasslig som igår. Det är säkert den där nya medicinen som jag börjat ta. PS. Bert och Åke är fortfarande ledsna. Men jag tror att jag har en idé som kan göra dem lite gladare. Snipp, snapp och snoken. Nu slår jag ihop boken. Eller kille kille i maggropen. Nu stänger jag dagboken.